Bort med tassarna. Yeah. Du är tillräckligt tjock. Tjock? Vadå tjock? Jag är ett storväxt och jag äter bara en gång om dagen. Ja, från morgon till kväll. Åh, mycket roligt. Ett vildsvin till frukost är inte så mycket. Kom i det fix. Ja, och hur många åt du till frukost idag då? Bara 3 små kultingar faktiskt. Morgon, lille fix. Hej, pojkar. Åh! Häng på, galler! Hittat! Vi ska ut och mosa romare. Vi ska ut och mosa romare. Vi ska ut och mosa romare. Åh, nej. Oh, jag ställer in för krigsrätt allihopa. No. Oh, jag ska visa er. Adam, visa ingen nöd. Ta inga fångar. Låt dem gula blå. Snabbt till försvaret. Fort. Markera. Det var ju offside. Ett dåligt ord för romarna. Eller hur, Obelix? Ja, 46 före Kristus gänget var mycket bättre. Smaka på den här. Pulverisera dem, häng dem, dra dem, nita dem, stryp dem och varvarjag. Nej, dem på sardinen, skiva dem, hiva dem, på dem, slå dem. Spela från bänken, va? Det är väl synd. Kom ut här. Kom ihåg Genève-konventionen. Lyssna, det blir inte tal om någon returmatch förrän ni romare fått ett bättre lag. Tala om det för Cesar, okej? Okej. När jag skickar brev använder jag alltid flygplats.